I denna genomgången ska vi göra uppgiften vem har rätt motiverat ditt svar. Då har vi ju en glasspinne där. Och jag kan bara rita upp den lite så här. Kladda lite, det är alltid bra att rita i matten med geometrin. Så här har vi den där glasspinnen som ser ut som ett rätblock. Då har jag den som är 3, den är 3. Och i höjd har vi 8. Och detta är centimeter. Då kan vi räkna ut volymen på denna genom att ta 3 gånger 3 gånger 8. Och det är lika med 72 kubikcentimeter. Sen ska vi titta om Amina. Amina, hon säger att det är lika med 0,72 deciliter. Och så säger Gavain att det är 7,2 deciliter. Då behöver vi göra om det här till deciliter eftersom de båda säger deciliter här. Och en kubikcentimeter är lika med 1 milliliter. Så 72 kubikcentimeter är lika med 72 milliliter. Och vi vill ju ha det till deciliter. Och en deciliter är lika med 100 milliliter. Det vill säga, om vi ska göra om 72 milliliter, det är ju inte riktigt en deciliter, utan detta är ju då 72 dividerat med 100 eftersom en deciliter är 100 milliliter. Och då får jag 0,72 deciliter. Det vill säga, då har vi att Amina har svarat rätt.